kan vi gå ner. Och påbörja vårt bygge. Öppna! Finemang, och nu ska vi påbörja. Nu bygger vi! Förlåt om jag håller på så här, men jag gör det när jag är trött om någon anledning. Nice, nu ska vi nästa del som ligger här. Plocka upp den då. Tack. Jag sköt den i benet. Helt onödigt, men vad fan, vad blir det? Jag spelar det för roll. Jag brukar alltid ha problem med att hitta den sista delen. Jag tror det ska ligga någonting här någonstans. Där. Ah, tjena kackerlackor. Åh, oh, gud, kackerlackorna! Jag är födda på 1900-talet. 1990 menar jag. På 90-talet heter det. Då vet ni absolut vad åge och kackerlackorna. För vet ni inte vad åge och kackerlackorna är om ni är födda på 90-talet, då tycker jag synd om er. Hej. Vill du ha glass på det då? Nej! Han har AIDS! Han har AIDS! Han har AIDS! Känns det ett jävla AIDS många. Nej! Nej, nu kommer de där jävla aporna. Nej, det är nästa nivå tror jag. För det är en sån här miffon som hoppar runt som är så här riktigt jävla irriterande. De typ teleporterar sig. Här, ja, där har vi den. Hoppas det inte är de som kommer nu, för det pallar jag fan inte. Jag vill ha mitt OP-buss först innan jag kan... Innan de kommer och äger mig. Oh, bygg på, bygg på, bygg på, bygg på! Kom in, kom in, kom in! Nice, och nu har vi den. Slickwifire, vad den hette. Packa punchen är här, fan vad bra. Här smakar med Slickwifire. Ni ser ju liksom, den är ju inte ens... Den är hur OP som helst. Och plus att den här lilla vätskan som hamnar på marken, den får de att halka. Skitroligt är det. Nu är vi för 5000 säkert när jag använder... Kolla, nu kommer de halka. Skitkul. De är helt dumma i huvudet, de här zombiesarna. De har noll intelligens, liksom. Nej, du får inte komma in här. Det är mot lagstiftelsen, förstår du. Du ska inte gå in här. Det är 18-årsgräns och du är bara 12, din jävel. Och vad fan är klockan? Åh, klockan är 9:15, men fan spelar för roll. Det är helg. Who gives a fuck? Inte jag i alla fall. Du! Hallå, ge mig 5K så jag kan uppgradera min PDV. Eller jag kanske skulle dra upp ett taket. Det kunde ju faktiskt vara mer användbart att gå upp på taket. För där kan jag ha lite mer sikt och kan leka med min Slickwifire. Tja. Någon som lekar med min Slickwifire kanske. Nästa nivå kommer de där hoppaporna. Då kommer jag använda Slickwifire. Det är en sak som är säker. En sak som är säker. Dö! Tack. Vill du ha en... Vill du ha ost och skinksås på den? Hej, kom! Kom, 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 kom! Ja, kom! Kom så går vi! Ja, kom då! Ja, kom då! Ja, kom! Jo, jo! Nej! Nu är jag trött på dig. Nu kommer aporna. Eller japanerna eller fan är det. De leker parkour som inåt helvete. Så nu tänker jag ställa mig typ någonstans. För nu kommer det börja blixtra av sig. Är det här inte dem nu? För mig att det ska vara aporna nu på level 5. Nej, fan på 6. Det var fan inte dem. Skönt. Nej, men jag ska bara stanna kvar här tills jag får min... Tills jag kan packa punchen med PDV. Sen drar jag vidare upp på taket, tror jag. Double tap. Never. Hatar double tap. Finns ingen mening med att köpa skiten. Sluta ammo så jävla fort. Ammon tar typ slut direkt om man kör med double tap. Här var det ju tomt. Kanske ska spara på min Slickwifire, det skulle fan vara smart så. Får köpa PDV. Men jag vill fortfarande packa puncha min PDV. Halka! Fan fort det gick.
Ska vi se här vad farbror Frey tar fram. Hej. How do you feel, you Donkey Kong? Oh, how do you feel? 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 I wanna part in your face. Part required. Trevlands, trevlands. Vill du gå på bio med mig? Nej, det får du inte. Just det, jag kollar på världens bästa sommarfilm häromdagen på bio. Den var grym. Den hette Warm Blood. Eller Warm Body tror jag den heter. Och det är typ en zombie som blir typ mänsklig. Den är alltså, den är skitgrym. Det är typ så här Twilight fucking love story, men ändå. Den var ändå grym. Om ni frågar mig, men jag tycker om såna här lite tjejiga filmer om någon anledning, jag förstår inte varför. Okej, nu vill jag bara ha min packa punch, för jag har typ slut på ammo. Disinfect! Kolla, jag kan få en halka i trappan, det är skitkul. Kolla, halka! Kolla nu, kolla nu. Wee! Idiot. Hallå? Åh, nu kommer den snart ner. Vad är det här? Mookick! Helt onödigt. Hej! Kom ner nu för fan! Vad är ditt fel? Hej, kom så leker vi lite. Nu! Men in med dig och packa punchen då! Sådär ja. Nu kan vi gå vidare. Nu drar vi upp på taket. Om jag kommer ihåg hur man gjorde. Jag tror... Jag ska in i stora rummet där vi startade elektriciteten tidigare. Nej, för fan! De här jävlarna, det var de här jävla aporna jag pratade om, de är så jävla irrit. Kan ju fan jag spåna så jävla nära, då är det ju inte chans, fan! Det! Han fick en max ammo, det är jävligt bra. Var det så lätt? Måste ju vara fler. Okej, ja, jo, jag hade väntat mig lite mer action, men okej. Okej, det går väl skitbra då. Hiss. Nej! Ja, fy fan. Fan. Du borde ramla ner. Det hade gjort jävligt dumt. Jag har faktiskt ingen aning vart Magicboxen ligger på den här nivån. Jag har faktiskt aldrig haft koll efter den. Har aldrig behövt den heller, för jag har liksom uppgraderat PDV:n till... packa punch, då är den liksom, då är den liksom OP, då finns det liksom ingen chans för den att vara OP liksom. Jag ska köpa mjölk kanske. Nu måste jag 4K i och för sig, så jag kan ändå inte köpa den för, ja, 4K. Så jag kan ändå inte köpa mjölk nu, men skulle jag köpa mjölk så kan jag köra ett extra vapen. Jag har aldrig haft någon användning för mjölk egentligen, men packa punchen! Jag behöver inte dig nu. Men tack för erbjudandet. Ställer vi oss här, så kommer vi åka på taket sen. Att sova men åka på taket. Ja, det gör man. Åker vi ner, och så snart åker vi upp.